Hejsan, Anders Tedestrand heter jag. Jag vill fortsätta min, kan man kalla det för en videoserie, där jag försöker berätta om hur jag bedriver behandlingsverksamhet med en visuell terapi. Istället för att bara använda samtalet så har jag tagit fram en karta som egentligen, eller inte egentligen, utan den leder helt enkelt samtalsprocessen. Kan jämföra med att bedriva skogsorientering så leder kartan orienteringen. Och på samma princip använder jag i mitt jobb med komplexa livsproblem. Och ja, jag har talat en hel del om dessa problem och hur man ska lösa dem. Jag skulle vilja prata lite grann om anhörigproblematik. Jag tror att det är så att de anhöriga kanske glöms bort ibland. Därför att fokuset är ofta så starkt på den som missbrukar eller den som är drabbad av olika psykiska tillstånd. Det kan vara depressioner, ångest, bipolär sjukdom och så vidare. Och jag har ju förklarat det jag ser, eller det jag har förstått när det gäller att hjälpa människor med svåra livsproblem. Att det krävs helt enkelt en överblick. Det krävs en karta för att vi ska kunna ta oss igenom det svåra tillståndet och komma ut med ett annat sätt att behandla och ta hand om oss själva. Och jag skulle vilja göra en jämförelse med anhöriga och med den som exempelvis är inne i ett missbruk. Så behöver båda egentligen förstå samma sak. Nu använder jag missbrukare. Det kan lika gärna vara någon som har problem med ett svårt livsproblem. Det kan vara ångest, depressioner och så vidare. Jag vill jämställa problematiken på en nivå. Och det är att det kan vara lika svårt för en anhörig att bryta sitt beroende. Lika svårt som det kan vara för missbrukaren att bryta sitt beroende. Den enda skillnaden är ju egentligen att missbrukaren har en kemisk substans som även påverkar hjärnan så att man blir rent fysiskt och mentalt beroende också via drogen. Annars finns det inte så stora skillnader egentligen, för att allting handlar om att vi fastnar i olika saker. Och vi tror faktiskt till slut att vi måste vara i de här tillståndena. På grund av att det skapar så otroligt svåra känslor. Och de här svåra känslorna, de lagras i oss. Och förstärker den tanke vi har att jag måste fortsätta hjälpa missbrukaren. För annars går han under. Och problemet med det är att jag blir en tillåtare. Jag tillåter alltså missbrukaren att fortsätta missbruka. Ju mer jag stöttar missbruket genom att tillföra pengar och stötta på olika andra sätt. Och självklart så är det ohyggligt svårt att bryta det stödet från exempelvis ett barn som har fastnat i ett missbruk. Men det är faktiskt väldigt nödvändigt. Det är lika nödvändigt som att exempelvis alkoholisten bryter sin relation med alkoholen. För allting handlar om sammanhang. Den medberoende och alkoholisten blir ett destruktivt sammanhang. Där vars man tillåter en fortsatt försämring av tillståndet. Och man backar faktiskt upp det fast avsikten inom en. Den är helt annorlunda. Och då kan man säga att då har man utvecklat en omedveten avsikt. En person eller en människa som är medveten backar inte upp missbruk. För man vet att det är en paradox. Det kommer helt enkelt att förvärra tillståndet. Det kommer att
riskera, med sannolikt riskera, svårare skador och även död. Och det är paradoxen. Och på samma sätt så måste ju missbrukaren också bryta sin relation med alkoholen. Därför att om missbrukaren fortsätter att ta till sig alkoholen, så hamnar missbrukaren i samma tillstånd och förstärker sitt eget problem. Och att få en missbrukare att sluta missbruka utan att de anhöriga tar bort sitt skydd för missbrukaren är väldigt svårt. Och det som inträffar då, det är ju också att beroendet förstärks. För varje dag som går så blir beroendet starkare. De medföljande psykiska tillstånden blir också starkare med tiden. Därför är det väldigt, väldigt viktigt att anhöriga får lära sig att förstå varför man måste kliva åt sidan och låta processen verka så att missbrukaren snabbare drivs ner i en situation eller ett tillstånd där man söker hjälp. Därför att det finns ingen som blåser upp eller håller upp ångan i missbruket. Och det här är givetvis lättare sagt än gjort. Och det jag gör då när jag jobbar med missbrukare, som jag har förklarat tidigare, det är att jag visar en överblick, så en karta, så att missbrukaren för första gången får se exakt var han befinner sig, exakt vad han måste släppa, exakt hur processen måste gå till och exakt hur det kommer att se ut. Allt det här sker, får man se på en enda bild. Och det är ju precis som vid skogsorientering. Om jag då får se skogen på en enda bild, så kommer jag också att se vilken stig jag måste ta för att komma igenom skogen. Och finns det olika stigar så kan jag ta den snabbaste. Och det är ju givetvis den enklaste vägen. Samma problematik uppstår när man är anhörig. Många anhöriga tror att nej, jag behöver nog inte hjälp, utan jag finns ju här bakom och jag stöttar och håller mig borta ibland. Men tyvärr så är det inte på det sättet, utan de anhöriga skulle behöva lika mycket behandling som missbrukaren själv. Och de behöver faktiskt få behandling innan missbrukaren. Det är enkelt och logiskt. Och det är inte svårt att förklara, utan det är som jag säger, att man måste ta bort allting som tillåter missbrukaren, allting som stöttar missbruket. Och där behöver man ta som hand, man måste bli omhändertagen och man måste få en snabb processförståelse. Man måste alltså på samma sätt här ha en karta, så att den anhöriga verkligen kan se tydligt och klart vad som händer när man gör olika saker. Och med de anhöriga som jag jobbat med så har det gått väldigt snabbt. Jag har fått anhöriga att kliva åt sidan i en process där man har gått åt sidan och klivit fram igen. Men tack vare den här kartförståelsen så har man själv sett konsekvenserna väldigt snabbt. Och processen är igång och de anhöriga jobbar själv med att verkligen jobba med att avbryta sitt underhåll till missbrukaren. Och det är oftast en liten process, därför att eftersom det är så starka känslor så får man ta lite i taget i början. Men det jag menar är att utan den här bilden, utan kartan, hur ska man då komma igenom sitt tillstånd? Jag vill inte vara den som klagar på något, för att jag är ingen klagande person, utan jag vill egentligen prata om ansvar. Jag vill visa hur man gör på enklaste sätt, för att jag har själv gått igenom allt det här. Jag har gått igenom oerhört svåra problem själv. Jag har varit med om anhörigproblematik. Jag har själv haft anhöriga som har haft problem med mig. Jag har haft människor i min närhet som har haft anhörigproblematik. Och jag har jobbat med många anhöriga. Så att för mig så är det ingen tvekan att det är samma typ av problematik. Och det krävs samma typ av lösning. Därför att komplexa problem kräver det. Så att mitt tips, det är helt enkelt att de som har möjlighet, kontakta mig för att få en inblick i den karta jag pratar om. Det finns inget skäl att fortsätta gå omkring och inte veta
hur man ska göra. Eller att, det, att man är i ambivalens, man vet inte alls vad man ska göra. Och det är en fruktansvärt svår situation. Klarhet, det innebär att jag vet vad jag ska göra och jag kan gå igenom känslorna. Men det krävs, som jag sa, en verklig överblick. Det krävs en karta. Så att välkommen att ta kontakt med mig, den som vill och kan lita på. Och kan du inte lita på, fake it till you make it. Jag är beredd att, jag har inget tvivel. Jag tvivlar inte alls på att det jag har skapat fungerar, för jag vet att det fungerar. Det finns också vetenskaplig utvärdering som med stor sannolikhet visar att det fungerar. Det är ovanligt snabba processer och trovärdighet till det jag gör. Vill du veta mer så kan du gå in på www.tedestrandmetoden.se. Och som sagt, välkommen att höra av dig. Tack så mycket.